Vi är väldigt glada för att det engagerar så många människor som det gör. Och vi har respekt för att de följer sitt lag och de vill att det ska gå väl. Och det vill vi också. Men vi måste vara ödmjuka när vi kommer ner i Allsvenskan igen. Vi siktar givetvis på att spela kvalserien och ge oss själva möjligheten att gå upp i elitserien igen. Men om vi tror att det här ska bli en enkel resa tillbaka så tror jag vi är lite snett på det. Många unga, kryddat med några något äldre och någon ålderman, om man nu får säga så. Det är så laget är komponerat. Är det kärnan du tänker på det, Nylander? Nej, men det är klart att han har väldigt mycket puck i sig. Han har spetskvalitet i det offensiva spelet. Men framförallt så tycker jag att det han har bidragit mest med nu det är att visa upp sin professionalitet på träningarna. Han är först ut på isen, han är sista av isen, han är först ut på gymmet, han är sist därifrån. Han tar väldigt väl hand om sig och skickar väldigt bra signaler till de yngre spelarna. Det är många som får lite aha-upplevelser när de ser hur han förbereder sig och hur hårt han jobbar för att spela på en hög nivå i den åldern. Är det tillbaka nu till Dan Tangnes-spelet? Ja, eftersom det är jag som bestämmer så är Dan Tangnes-spelet. Ja, vi måste ju vara tydliga i vår spelidé, men det är klart att vi misstänker att du syftar på att vi kommer förmodligen åka lite mer skridskor. Vi kommer vara lite mer aggressiva, både med och utan puck. Det kommer vi försöka vara. Samtidigt så är det ju så att det spelet tar ju tid att sätta. Men vi har byggt ett lag utifrån den spelidén och vi tror väldigt mycket att vi ska kunna få den soppan att smaka gott i slutändan.